Lyssna endast på den här inspelningen när du är på ett ställe där du kan vara i fred för en stund och slappna av. Där du också vet att du inte kommer bli störd på en stund. Lyssna inte heller på det här när du kör bil eller på annat sätt behöver din fulla uppmärksamhet. I den här inspelningen kommer vi att hjälpa dig att somna djupt och bekymmerslöst. Samt även ge dig några välgörande gåvor som du kan ta med dig till morgondagen. Som vanligt, gillar du det här så klicka gilla, kommentera gärna eller dela det med andra som du tror kan ha nytta av de här filerna. Vad jag vill att du gör nu, när du är redo att slappna av, gå djupt in i ett skönt avslappnat tillstånd, är att du lägger dig till rätta. Gör det riktigt bekvämt för dig. Se till att dina armar ligger vid sidorna och inte vidrör eller korsar varandra. Se också till att dina ben inte korsar varandra utan bara ligger där. När du gjort det här och är redo att gå in i ett djupt avslappnat tillstånd vill jag att du tar ett djupt andetag in. Och vi tar det nu. När du andas ut vill jag att du stänger dina ögon. Precis så. Samtidigt som du nu är redo att släppa alla tankar på allt annat. Än att bara vara här och ta den här stunden för dig själv. Så vill jag att du låter din kropp börja slappna av fullständigt. Och jag vill för ett ögonblick nu att du börjar fokusera på din andning. Och jag vill att du föreställer dig att du andas in lugn och vila. Och att för varje andetag ut så andas du ut stress och spänningar. Du andas in lugn och avslappning. Och du andas ut stress och spänning. Du andas in lugn. Och du andas ut tvivel. Och bara fortsätt att återgå till en normal andning och bara låt för varje andetag det själva sjunka djupare och djupare ner. Precis så. Låt nu fokus skifta över till din kropp och känn om du kan känna några spänningar i kroppen. Kan du känna några spänningar så låt dem bara försvinna och slappna av där den här spänningen tidigare var. Ta en stund nu och börja uppifrån och slappna av. Högst upp på ditt huvud. Låt hårbotten slappna av och tillåt sedan resten av kroppen att slappna av. Komma till ro.
tillåt dina små muskler runt ögonen att slappna av. Och låt den här känslan av avslappning spridas vidare ner. Din mun, din käke, din tunga. Och låt den här avslappnande känslan spridas vidare ner genom halsen, ner mot dina axlar, och bara låt alla spänningar bara smälta iväg. Och vidare ner genom kroppen, benen och fötterna och bara slappnar av fullständigt. Och tillåt den här avslappnande känslan bara fortsätta spridas genom hela din kropp och fortsätta fördjupas för varje andetag du tar. Nu vill jag att du ska börja föreställa dig att du står i ett rum och ser dig själv ligga där framför dig i en säng. Och du ligger där framför dig och har den mest underbara sömnen som du någonsin har haft. Ser dig själv ligga där och föreställ dig hur du skulle kännas att ligga där och sova så skönt som du någonsin har sovit tidigare. När kudden är helt perfekt och sängen känns som man ligger i ett hav av bomull. Och man bara vill sjunka djupare ner och bara sova vidare och vidare. Föreställ dig hur det skulle kännas att vara så avslappnad och så trött och så skönt sovande som den versionen av dig du ser framför dig. Ta en stund nu och se dig själv ligga där och verkligen ta in den här bilden. Hur ser täcket ut? Hur ser sängen ut? Hur tror du kudden känns? Och föreställ dig nu också att till det här rummet, där den här versionen av dig ligger och sover, går en trappa som har 10 stycken trappsteg. På varje trappsteg nu som går ner djupare mot den här sovande versionen av dig, så kommer du nu när vi går den ner tillsammans att gå 10 gånger så djupt och närmare den här härliga, sköna sömnen. Den här trappan har som avsatser på varje trappsteg. Och förutom att vi går djupare så kommer de här avsatserna innehålla välgörande gåvor till dig.
kvar nu en stund och föreställ dig att du står högst upp på den här trappan. Och hur den här trappan går djupare mot dig själv, där nere, som ligger och sover djupt. Ta in den här trappan, vad är den gjord av? Hur ser den här trappan ut? Hur tror du att det låter om trappan när man går på den? Djupare och djupare. Föreställ dig nu att du står där på steg 10. Det är perfekt temperatur och perfekta förutsättningar för en djup och avslappnande sömn för dig. Och vi tar och går ner till steg 9. Första steget ner. Och du går 10 gånger så djupt. 20 gånger så djupt. Och bara bli mer och mer sömnig. På den här avsatsen kan du se ett träd. Ett gammalt träd med, som på sommaren lever fullt ut i grönska. Men nu när hösten närmar sig så ändrar alla löv färg. Och förbereder trädet på vila. När de här löven som varit fulla av grönska byter färg så vet trädet att det är dags att sova nu. Föreställ dig för en liten stund att du är ett av de här löven högst upp på trädet. Ett löv som har en vacker höstfärg. Och det här lövet släpper taget om trädet och singlar långsamt ned. Långsamt, långsamt djupare ner mot marken. För att stilla och lugnt landa där och finna vila. Och steg 8. Ytterligare närmare djupsömn. Och på den här avsatsen finns ett gammalt bibliotek med all visdom och kunskap du kan tänka dig. Se de gamla böckerna stå i fina bokhyllor och föreställ all den kunskap som finns i de här böckerna bara stå där. Och bara att du står där en stund inser du att du nu har lättare att ta till dig kunskap. Du får en ökad nyfikenhet att ta till dig nya saker. Ta ett djupt andetag nu och andas in all den här kunskapen och nyfikenheten. Och vi tar steg 7, 10 gånger så djupt. 20 gånger så djupt, bara närmare den här härliga sömnen. På den här avsatsen ser du ett stort och ståtligt berg. Ett stort, ståtligt, majestätiskt berg. Och berget står där, stadigt och stilla.
även om det stormar. Den bryr sig inte om det är sol, om det regnar eller snöar runt berget. Det står alltid där, stilla, stolt, majestätiskt och lugnt på sin plats. Se det här berget och tillåt dig själv att ta ett djupt andetag och andas in de egenskaperna som berget ger. Lugn, tålamod och en förmåga att hantera livets skiftningar som kommer. Och ge dig de egenskaperna. Stå stadigt och lugnt som berget. Och vi går vidare steg 6. 10 gånger så djupt. 20 gånger så djupt. Och sömn ner precis så. Och steg 4. På den här avsatsen står en doktor. En läkare, och han har gjort en välgörande dryck som han ger till dig. Den här drycken innehåller allt du behöver för att stärka dig och var redo för det som kommer. Ta en stund nu och titta på den här drycken. Hur ser den ut? Vad är det för färger? Bubblar den? Är den stilla? Och ta den här drycken nu och dricka upp den där. Och den här drycken gör dig friskare, stärker ditt immunförsvar samt ger dig mer energi när du vaknar imorgon. Precis så. Och vi går ytterligare ett steg ner, djupare och djupare. Steg 3. Och här finner vi rustningskammaren. Här finns rustningar och svärd och sköldar av olika slag. Och en majestätisk krigare erbjuder dig en rustning som du tar på dig. Den här rustningen kommer fungera som ett skydd för dig. Ett skydd. Och stärka dig både för fysiska saker som stress och sjukdom. Även kommentarer och annat som du vill ska studsa av dig bara. Inte bekomma dig. Så du kommer bli mer stresstålig. Du står emot sjukdom. Du är stark och håller dig frisk. Du påverkas inte av dumma kommentarer och vad folk säger. Och steg 2. Bara några steg ner till där du ligger och sover så djupt. Så bara släpp taget nu och somna nu. Och gå djupare och djupare in i sömnens härliga värld. Och ett sista steget. Bara gå hela vägen ner nu, så djupt som du tidigare aldrig varit. Och därifrån fortsätter du ännu lite till. För
För nu när du är avslappnad är det väldigt lätt att dubbla den avslappningen. Och sen dubbla den avslappningen. För att sen dubbla den avslappningen. Och nu när du är där nere i rummet igen, där du ligger och sover så djupt, och nu står och tittar på dig själv och blir påmind om alla bra saker du fick med dig nu på vägen ner mot den här sömnen. Du känner dig mer nyfiken och har lättare att ta till dig nya kunskaper. Du känner ett inre lugn. Du känner dig frisk och kry. Det känns som allt dåligt bara studsar av dig och bekymrar dig inte. Så se dig själv nu ligga där i djup sömn och föreställ dig, verkligen föreställ dig hur det skulle kännas att vara i den djupa sömnen. Hur skulle det kännas? Och ta nu ett djupt andetag och föreställ dig att du svävar in i den personen som ligger där och sover. I den sovande versionen av dig och bli den personen nu. Och bara släpp taget. God natt och sov gott. Bara släpp taget och somna nu. Och samtidigt som du glider över nu till djup sömn så vill jag be ditt undermedvetna som bara vill dig väl att låta dig behålla de här gåvorna från trappan så att du får med dig alla fördelar med dig när du vaknar imorgon. Så släpp taget och somna nu. Tillåt dig själv att glida iväg till en skön, avslappnande sömn. Sov nu. Somna nu. Slappna av. Du är trygg. Sov nu. Och somna nu. Sov nu.